Hon luktade alltid likadant. Av Johnsons babypuder och lite svett. Och han fick tårar i ögonen när han såg henne kämpa för att ta sig upp. Det hade blivit slutet för henne. Och han hade varit ledsen. Han rotade längre ner i bagen. Han kände timglasets lena guld. Han lutade sig tillbaka på sängen. Han svängde med berlocken i den långa guldkedjan. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Den glänste i ljuset. Det var en vacker liten sak. Colm hade gett den till Adam när han lämnade fängelset. Ta den med dig överallt. Den kommer att påminna dig om mig, hade han sagt innan han kysste den och tryckte den i Adams hand. Adam höll upp den framför ansiktet. Ljuset fick glaset att gnistra. Han lindade kedjan om handen. Han rullade över på sidan. Han slöt ögonen. Han sov. Tjugosex. Lydia hade vaknat i gryningen. Det var smärtan som återigen hade dragit upp henne ur sömnen. Hon steg upp och stapplade ut till badrummet. Hon öppnade skåpet och tog fram plåstret hon hade fått av doktorn på sjukhuset och slet med tänderna i det blanka skyddspappret. Hon lyckades dra av det med den friska handen. Hon skakade av nattlinnet från högra axeln och tryckte plåstret hårt mot huden. Sen gick hon långsamt ner för trappan. Hon gick in i vardagsrummet och drog ut en låda i skrivbordet. Hon sökte igenom buntar med gamla brev. Och hittade kuvertet hon var ute efter. Hon höll hårt om det medan hon gick längs korridoren mot köket. Hon gjorde i ordning te, hällde i lite whisky och satte sig vid bordet. Hon tittade på kuvertet och lyfte koppen mot munnen. Hon läppjade på det heta teet.